Hjärnan. Den väger knappt 1,5 kilo, men rymmer ett helt universum. Fylld av 100 biljoner synapser som kommunicerar med varandra. De hjälper oss minnas, drömma och förstå världen omkring oss. Men när vi drabbas av ALS, Alzheimer och Parkinson så slutar delar av hjärnan att fungera. Minnet, språket, motoriken försvinner bit för bit. Tills en dag när allt slocknar. Men med mer stöd till hjärnforskningen kan vi tillsammans hålla ljuset levande.